Nu sitter vi på ett café. Jag har fått kaffe, du har fått vatten. Och vi ska gå igenom. Vi har kommit till skämtskrivarprocessen. Mm. Du har ju fått en läxa. Mm. Har du gjort den? Ja. Ja. Filma inte lösenordet. Du, vet du vad? Fan, kan inte du läsa skämten för mig? Nej, jag fattar att det är jobbigt, men... Nej, men jag tänker inte läsa. Jag läser den bara rakt upp och ner. Exakt. Vet du det? Jag skrattar inte. Och du behöver inte vara rolig. Men jag vill ändå höra hur du har tänkt dig som skämt. Somliga till och vis säger när man blir kallad för bimbo. Det gör inte jag, även om filmen är väldigt otäck när Bimbos pappa blir skjuten av jägaren. Då ser jag mig som en komplimang och sen tycker jag att Stampe är väldigt gullig. Men det kan jag alltid säga med lite snurra hår, eller? Okej, vi får höra det en gång till. Nej, jo. Du sitter bara elak nu ju. Nej, jag skrattar, vad fan. Jag vill göra såna gnitter. Nej, men du, nej, men jag skrattar ju. Jag tycker det är så jävla roligt. Du ska ju inte bli ledsen att jag skrattar, det är ju fantastiskt. Har du skrivit det, bimbo-skämt? Det är ju jätteroligt. Tyckte du det? Otroligt roligt. Var det? Vad lycklig jag blir. Var det inte jävligt roligt? Filma Annika, hon ser ju. Största nackdelen med barn med flera män är att man måste ha en container som brevlåda för att få plats med alla efternamnen. Mm. Det där såg jag inte komma, det kan jag säga. Jag hade väntat mig vad fan som helst, men jag hade inte väntat mig ett svinroliga skämt som redan var färdiga och perfekt levererade. Hatten av, det är jätteroligt. Nu känner jag mig lite så här, fan mina är inte så roliga. Ja, gud, jag har svettat med starten. Jag har aldrig svettat nu. Jag har haft sån ångest över det här, jag tror inte du förstår. Jag har bara känt såhär, när ska det roliga komma? Jag har haft sån, det har varit förenat med dödsångest. Men nu känner jag mig lättad. Ja, men det fattar jag, men det, alltså Bambi-skämtet är det roligaste jag har haft på jättelänge. Nu är jag nervös. Nu vill jag höra dina. Ja, jag vet, jag fattar ju det. Men de är inte sådär roliga, men vi kan se det som uppslag då. Det är så här nervös ser man inte mig någon annan gång. Det är fan det värsta som finns. Men hur tror du det känns för mig då? Så här, och det är hemskt. Jag heter Hanna Graf och jag vet inte vad ni har för en bild. Ni kanske ser framför er en liksom bedagad nakenmodell. En brud med silikonbröst som faller för fel. Killa, lyxhustru som lever på sin mans pengar. Och typ hittar på jobb för att ha något att göra. Och då vill jag bara säga att ni blandar ihop mig med min syrra. Det är väl jävligt. Ja, bra. Tack, nu känns det bättre. Jag har konstiga yrkesskador efter att ha jobbat med lyckohjulet. När mitt första barn försökte lära sig prata så frågade jag, vill du köpa en vokal? Hans skämt passar mig perfekt. Jag älskar hans humor. Han har lyckats få mina små olika grejer gjort i livet till roliga skämt. Jag blottade min kropp. Han blottade sin ångest. Och sina skådespelerskors kroppar. Nu klippar vi, tar nu bara de små.